Hur det kanske man gör. Jag tror fan det. Kör lite så här. Lite så här smalare. Vad heter det? Jag brukar köra 5 gram ungefär. Och jävlar! Driver! Okej, ja. Det här var inte bra alls. Så lite salt. Så, du blir inte fet av salt. Där får ni testa. Okej, är vi live? Ja, det är vi. Vi är live. Välkomna tillbaka till en ny video här på Summer Shredding. Det är den, ska vi säga datumet här? Jag vet inte ens vilket datum det är. Den 3 februari. Vi är på dag 24 eller 25. Helt ärligt, vet jag inte riktigt. Men något av det. Och idag så kommer jag visa en hel dag där ni får se min kost helt enkelt. Så att, det ska bli rätt kul. Vi ligger på, idag kommer vi ligga på 2600 kalorier. Jag har legat på 2,7, mellan 2,7 och 3000 ända fram till nu. Vissa dagar har varit lägre, vissa dagar har varit lite mer. Men runt där omkring. Vi kommer ligga på 2,6 idag. Morgonvikt ligger på 103,6 i morse. Vi får en liten incheckning här för 2 dagar sedan. Jag tog ingen video i morse. Där ni får se hur det ser ut just nu. Och jag märker stor skillnad. Jag tänker också typ visa en video från igår när jag körde bickar, alltså den var typ sjuk. Men armarna är typ deffade året om, så det ger typ ingenting. Jag tycker typ fortfarande att det går lite för långsamt. Men det är mycket hjärnspöken och sånt. Det är svårt att se sin egen progression. Och det är jätteviktigt att veta. Så håll lite koll där på vikten samtidigt som du kollar på dig själv. Och sen gör en sammanlagd bedömning av det, så blir det oftast bra. Vi kör en Nocco här. Vi kör Focus idag. Den är riktigt nice. Den är den nya. Med liksom helt nytt format. Med liksom svart och allt det där. Det är riktigt nice. Och sen mycket vatten. Jag har slarvat med vatten i taget. Ska inte ljuga. Så att nu de senaste 2 dagarna har jag till att verkligen dricka över 3 liter vatten. Så att det är mycket mer besök på toan. Vilket är bra. Vi behöver göra det. Så att vi försöker verkligen nu att se till så att alla delar sitter. Men i alla fall. Jag har suttit och jobbat nu lite på morgonen. Och jag har redan käkat frukost. Men vi filmade frukosten. Så jag tänkte jag visar den här. Vi körde 60 gram havregryn. Vi körde 40 gram proteinpulver. Utöver det så körde vi också 60 eller 70 gram frysta bär, förlåt, lite trött där. Frysta bär och sen, ja, det var väl egentligen det. Lite jordnötssmör också såklart. Så att jag kommer lägga kalorierna här också. Men ja, riktigt god måltid. Alltså den här kör jag, den här frukosten kör jag varje dag. Så att den är liksom, den har ni sett förut. Den fortsätter vi köra. Men jag tänker visa också resten av måltiderna. Vi kommer köra runt 5-6 måltider. Jag ligger ju framförallt på att kolla kalorier, så jag är inte bestämda. Alltså måltider för varje dag, utan jag har bestämt kaloriintag, bestämda protein och fetter. Och sen kolhydrater fungerar lite där, beroende på hur mycket kalorier vi ligger på. Jätteviktigt att tänka på att du ska ha högt proteinintag när du vill gå ner i vikt, så att du inte tappar de här musklerna. Och även fettet får du inte lägga för lågt, oavsett om du är killar eller tjej. Det är extra viktigt för tjejer, men det är även viktigt för killar. Och det har olika anledningar, såsom hormoner i kroppen, dina inre organ påverkas väldigt mycket, hur du tar upp vitaminer, mineraler och så vidare. Så att det är jätteviktigt att du inte utesluter fetterna när du går ner i vikt. Så att missa inte, alltså ni får inte skippa den biten, även fast ni vill liksom gå ner i kalorier, skippa inte fettet. Men då innan vi går igenom vad jag äter på en dag, när ni kommer följa med, så tänkte jag gå igenom min klient Roberts transformation. Så jag tänkte ta upp den här på bild så ni får se den. Ja, jag tar fram den här, ska vi prata lite om den. Och hans egna ord, i mitt livsform som 46-åring. Och vad han har gjort, han har gått ner ett visst antal kilo, 5-6 kilo. Vilket inte är så jättemycket, men som vi ser så har han byggt på muskelmassa också. Och han använder sig av metoden att vi kör progressiv överbelastning i träningen. Och i kaloriintag så har vi första 2 månaderna har vi gått upp lite kalorier. Och sen har vi sänkt dem mot sommaren. Så det här transformationen gjorde han till sommaren förra året. Och vi jobbade i 6 månader för den här formen. Man kan göra den snabbare, men vill man öka i muskelmassa så vill man gärna ha en längre period. Där vi kan öka muskelmassa och gå ner i fettprocent gradvis hela tiden. Så att, skitkul. I sin livsform, starkare, synliga magrutor, lättillgänglig upplägg som har gett en flexibilitet i vardagen. Han jobbade väldigt mycket, så för oss var det väldigt viktigt att liksom se till att han inte har för långa träningspass och liksom prioritera det här med matlådor. Men han var mycket också på resande fot och då var det viktigt att kunna ha en liksom balanserad kost där det var möjligt att liksom käka lite utanför upplägget så länge vi var inom kaloriintaget.
Och då funkar det. Det funkar så länge du håller kolhydraterna och fetterna på en bra nivå samtidigt som du har högt proteinintag, så funkar det. Och det är det som är så jävla kul. Men lite kort om hans ord om mig då som coach. Jag vill gärna alltså få fram det här för att jag tycker det är så kul att coacha och sådär. Så att jag vill gärna att ni får veta lite mer om vad mina klienter tycker. Och då säger jag det lite snabbt. Jag har alltid tränat, men under många år har jag känt att mina resultat stagnerat. Så är det inte längre. På knappt 6 månader med Karls engagemang, kost och träningsupplägg är jag 46 år gammal i mitt livsform. Börjar ju bra där. Upplägget med att få passa ner app så jag kan träna när det passar under dagen och inte är låst till en fast tid är grymt. Med kostprogrammet behöver jag inte fundera på om jag får i mig tillräckligt med energi samtidigt som morgonen kommer fram starkare än någonsin. 5 stjärnor till Karl. Så jag fick 5 stjärnor. Jag hoppas det är 5 av 5 och inte typ 5 av 10. Men jag tror det är 5 av 5. Så det är riktigt bra. Men i alla fall. Så det jag vill göra nu till er som följer mig här på YouTube, ni får ett speciellt erbjudande av mig här nu, och det är att ni får köra en liknande resa som Robert eller din egen över 5-6 månaders period. Och väljer du att sätta igång med mig och skriver i ansökan att du kommer från YouTube, så får du 1 månad helt gratis av mig. Så att du får jättegärna gå in på karlmargren.com, lämna den här intressemellan, så kanske jag kommer i kontakt. Då kommer vi köra ett telefonsamtal där vi snackar om dina mål och sådär, och sen kommer vi upp med ett upplägg för sommaren eller vad det nu än är, augusti, september, vart nu än vill att vi kommer ha slutdatum. Så att gå in på karlmargren.com och lämna intressemellan. Som sagt, 1 månad fri får ni från mig här via YouTube. Men i alla fall, nu ska vi gå vidare till måltid nummer 2. Och så får ni se vad det blir. Let's go! Och sen får ni inte glömma redan nu att gilla, prenumerera och kommentera nedan i den här videon. Så fortsätter vi. Och sen också såklart, använd Karl15 på Aware Nutrition för att supporta mig. Så jag såg att det var några som gjorde det från förra videon. Det var skitkul. Så fortsätt göra det. Så kör vi på det. Ser man att du har snus? Ser man det? Hur kanske man gör. Jag tror fan det. Okej. Vi har tagit oss vidare till lunch. Jag tänkte visa nu vad jag kör till lunch. Vi fortsätter dricka mycket vatten. Så jag tror jag har varit på toa typ 4 gånger idag. Vi måste dricka vatten, så är det bara. Men i alla fall, lunch kommer bli väldigt enkelt. Vi kommer köra ris här som håller på och koka. Och vi har ju fått en fantastisk idé här med ris med lite buljong i. Så det blir nog första gången jag testar det. Riktigt nice. Och sen så kommer vi köra grönsaker. Vi kör paprika, tomat. Och så kör vi tacokyckling. Den här rekommenderar jag för dig som inte vill köra på budget utan bara vill vara lat och äta något gott. Så kör du tacokyckling. Riktigt nice. Inte de bästa macrosen, men ändå helt okej. Så att jag kommer köra 110 gram av det här tror jag. Och det är ungefär 200 kalorier. I alla fall, det är det. Och sen så kör vi lite sriracha mayo. Vi kör Coops. Och Coops, den är lite starkare än Ica. Så jag brukar vanligtvis köra Ica. Men vi kör Coops idag. Och den är ganska kalorisnål för att du kör lite så här. Lite så här smalare. Vad heter det? Ja, vad det nu heter. Det blir lite smalare på den här. Så det blir, alltså, det blir nice. Det blir inte så mycket kalorier. Så att vi plockar ihop där nu och kör lunch. Kalorierna kommer ni att få där. Och ja, det kommer ligga runt 500 kalorier på egentligen varje måltid. 2600 kalorier, då blir det bra med 5 måltider. Kör på det. Så jag ska inte ljuga lite med Santos. Okej, det var inte så bra. Det var inte så bra. Okej, vi kör. Vad sa vi? 110 gram ungefär. Sådär, 112. Det blir jättebra. Alltså det är ändå ganska mycket. Så det är nice. Och sen så lägger man bara in den i mikron. Så, vad fan ligger mikron? Där är mikron. Yes, kör på det. Och nu har vi nollställt vågen och ska lägga på ungefär 180 tror jag det blir. 180 gram ris. Alltså kolla på här. Och där är då 180 gram kokt ris. Så att kom ihåg att du väger, alltså väger du för kokt ris så måste du ha det med i beräkningen, annars blir det väldigt, väldigt fel. Exakt, okej, det blev 181. Fuck. Ja, nästan. Det här är extremt viktigt. Innan vi lägger på sriracha så lägger vi på salt. Alltså salt är savior till allt. Så lite salt. Så, du blir inte fet av salt. Bara sjuk. Och sen så. Och så kör vi snart. Alltså det blir typ runt. Jag brukar köra runt 5 gram ungefär. Och jävlar! Driver! Okej, ja. Det här var inte bra alls. Alltså. Fyller du. Och jävlar. Fyller du på mig kräftsakerna?
Det är så dåligt. Åh, jävlar. Okej, så. Så kan vi lägga upp det här snyggt, eller? Grejen är, vi ska göra en bild, alltså vi ska göra en bild till Instagram också. Och så lägger jag upp det så fult. Det är så illa. Så vi får omstrukturera det här lite. Sånt här är inte min grej. Det är sånt här jag behöver hjälp med. Alltså kolla på det här. Det är så viktigt för hjärtat. Kan du snälla hjälpa mig? Jag ska göra det snyggt. Gör det snyggt! Så här har vi då lunchen. Bra fördelning av kolhydrater, fett och protein. Så att vi ska väl hugga in här och köra min nummer två helt enkelt. Okej, då ska vi testa den här fantastiska måltiden också med buljong och lite gurkmeja. Mm. Shit, det var fan. Helvete vad gott. Okej, gud jag kan inte svära. Men det var väldigt gott. Mm. Där får ni testa. 500 kalorier av fantastisk mat. Och enkel för den delen. Mm. Ska jag käka det här. Jobba lite till. Och sen så går vi till måltid nummer 3. Let's go. Okej, då ska vi gå över på måltid nummer 3. Och det kommer bli ett mellis. Runt 400 kalorier kommer vi köpa det här. Vi kommer använda oss av frysta bär, majskakor, jordbärsmör och proteinpulver. Lite fel märke här, men det får duga. Så ja, nu ska du få se vad det blir av det här. Här har vi då måltid nummer 3. Väldigt enkelt, snabbt och lågt i kalorier. Proteinfluff kallar vi det där då. Och det är då med chokladsmak. Riktigt nice. Och sen så har vi lite frysta bär. Och jordnötssmör på det. Glöm aldrig jordnötssmör. Glöm aldrig fettet. Och sen så har vi även lite riskakor här. Och det är majskakor till och med. Och det är pizzasmak det. Så väldigt gott. Runt 350 kalorier. Kommer lägga exakta kalorier där med macros. Måltid nummer 3 ska dräpas nu. Nu kör vi. Ja, det filmas och det är måltid nummer 4, vilket innebär middag och det är runt 550-600 kalorier. Nu byter vi ut kycklingen som vi hade färdigt till kycklingfärs istället och jag kör lite tacokrydda på det här. Riktigt nice, vi fortsätter med tomater, ingen paprika denna gång och sen sriracha mayo, riset består. Riktigt nice, vi kommer käka den här nu och sen så går vi mot sista måltiden, måltid nummer 5. Vi smakar den också. Jävligt bra. Det här var godare. Legit. Alltså kycklingfärs är det bästa som finns. Mm. Mm. Det var gott. Okej, det räcker. Det var gott. Här har vi då sista måltiden för dagen. Ni vet redan vad det här är. Och ni som inte vet... Har ni inte sett min YouTube förut, eller? Men i alla fall, det är då min sista måltid. Och ni har kalorierna upp där. Jag kommer käka den här nu. Redigerar just nu den här YouTube-videon som ska ut. Så att det är lite multitask här med att försöka få klart allting så snabbt som möjligt. Har du några kommentarer för det, eller? Nej, men okej, jag tar inte ens mer eller. Okej, ja, men i alla fall, här är i alla fall sista måltiden och här är den YouTube-videon som ni har sett nu och där släcktes skärmen. I alla fall, det var allt för denna video. Jag tar en liten smakprov här. Gott, väl, gud vad gott. Mm, jag använder mig av Aware Whey Salted Caramel som vanligt. Carl 15 funkar på den. Coaching, kom ihåg erbjudandet jag nämnde tidigare i videon och sen får ni jättegärna följa mig på Instagram, TikTok. Jag har även LinkedIn om ni vill gå in och checka mig där. Där lägger jag upp lite längre inlägg om intressanta ämnen inom träning. Helt enkelt. Men i alla fall, gilla, prenumerera och så ses vi igen i nästa video. Förhoppningsvis så blir det ytterligare en uppdatering på defen och en ytterligare bra sådan uppdatering. Så vi ses tills dess. Ha det bäst. Ciao!